Det är egentligen sjukt allt. Jag hade igår två uppgifter jag skulle göra. Göra två stycken gratulationsklipp, men ett glömde jag bort helt och hållet för jag tog fel på dagarna. Jag var klart att den som skrev till mig hade gett mig ett datum som var egentligen en hel månad framåt i det. Han hade skrivit fel, så det är helt okej alltså. Det ska vi fixa också idag. Men nu, jag grattar ju då. Det var ju fredag när jag grattade igår, men jag sa lite. Det är tokigt. Jag var helt nykter. Så det får bli efterskott då, en korrigering på gratulationen igår. Det var helt tokigt på thumbnailsen och allting. Nu ska jag läsa innantill som det inte blir fel på något sätt i världen. Macke är det som hälsar. Det är han som har skrivit till mig. Fredrik Hagström, han fyllde 47 år. Han gjorde det igår på midsommardagen. Han kallas för Freddan. Och det är Macke då som grattar honom. Hipp hipp hurra, grattis på födelsedagen, och jag är hemskt ledsen att det blev lite fel igår. Så vi tar och en sån här skumbulle och fira. Och lite hemkokt rabarber och jordgubbssaft. Det blir ingen alkohol. Det blir bara fel. Även om man är nykter. Jag hoppas verkligen att du har fått en helt underbar dag. Trots allt att... Ja, jag kan bara skratta åt mig själv. Det är tragiskt alltså. Jag kan inte hålla ihop ett par namn i skallen. Men. För mycket på skrivbordet. Så är det. Jag hoppas verkligen att du har fått en helt underbar midsommardag. Att du fick många present. Fick äta gott och umgås med dina kära och nära vänner. Så hoppas jag att du med överseende tar emot den här hälsningen. Ja, men tack för att ni kollar på min kanal. Jag hoppas verkligen att jag gör idag på ett eller annat vis. Så hoppas att vi ses i ett kommande klipp. Får ni ha det. Tja!